Hej, får jag prata med dig? Får jag prata med dig? Hej, får jag prata med dig? Får jag prata med dig? Var på väg till stadens vattenhål med mina boys. Ta sin gråd, halsa kolla med rom. Men jag såg något stopp, hon var blond. Lös ut min gång som en fyra havet. Och hon tog mig med storm. Ingen kunde hejda mig, var tvungen att säga hej. Du känner inte mig, men jag heter Timmy. Jag är ärlig, inte fitti. Är du inte bitch, kan vi starta business på riktigt. Jag kollar på henne, hon kollar inte tillbaka. Jag ville prata men hon ville inte svara. Hon hade sin försvarsmekanism igång. Men det finns en nyckel till varje lås. Hon var en tickande bomb. Hon var ignorant, hon var intressant. Ville veta hennes namn men hon ville inte säga. Hon spelade kall, Miss Dubin den brann. Men okej, låt oss börja om. Hej, får jag prata med dig? Sen första gången jag såg dig när du satte dig på tåget har jag velat hälsa på dig, baby. Hej, får jag prata med dig? Sen första gången jag såg dig när du satte dig på tåget har jag velat hälsa på dig, baby. Yeah, sitter på bussen soft, har inte mycket ork. Jag somnar sen, vaknar tidigt så allt hänger grått. Vill inte se något folk, men ändå ser jag dem. Ser hur allt passerar, jag ler men jag blir så långt bort. Men jag stannar kvar, ser en ängel gå förbi. Känner på en råmagi som jag så gärna sover vid. Hon tittar på mig och ler, jag tittar ner. Tänker shit, hon är Afrodite och så mycket mer än det. Charlie går längs bar där och sätter sig. Jag reser mig djupt, jag går fram, får jag säga hej. Jag sträcker fram min hand, säger mitt namn. Hon säger sitt, sätter mig ner och vi snackar lite grann. Sluta med att jag får hennes telefonnummer. Känner mig så bunden, hoppas att det går under. Så på kvällen ringer jag för lite skönt prat, men det här numret är avstängt för inkommande samtal. Hej, får jag prata med dig? För sen första gången jag såg dig när du satte dig på tåget har jag velat hälsa på dig, baby. Hej, får jag prata med dig? Sen första gången jag såg dig när du satte dig på tåget har jag velat hälsa på dig, baby. Vet ni vad som hände mig idag? Jag satte mig på bussen hur jag skulle kliva av. Har ju drömde för stunden, jag kunde inte tänka klart. Jag missade hållplatsen, shit det kan nog inte vara min dag. Men jag tror jag såg en lite fin dam. Så fick mig jag börja tänka sentimentalt. Och det kändes ändå bra på något konstigt sätt. Och tanken slog mig, jag måste hälsa på dig. För Charlie verkar vara lite blyg. Skäms inte för du och jag kan flyga mot sju. Bara se till att vi tar första bästa flyg. Men bara på ett villkor och du undrar säkert hur. Jag menar hej, får jag prata med dig? Har jag börjat gå fram och hälsar men det går ej. För hon satte sig på tåget. Shit, jag fick aldrig chansen att hälsa på dig. Jag menar hej, får jag prata med dig? Får jag prata med dig? Yeah, Får jag prata med dig? Hey, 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 whoa, oh, oh.